Wow. Vad är det här? Ja, vad tror du? Din del? Sluta, du behöver det lika mycket som vi. Vem fan tror du att du är egentligen? Är du bättre än oss nu, va? Nej. Du lyssnar inte på mig. Det räcker med det här. Inget mer. Vi är polisen, Milo. Vi kan göra vad fan vi vill. Har en ny grej på gång. Och din golare till Bros kommer också. Va? Ja, vad är det du inte fattar? Varför tror du att din bror blir förflyttad från Göteborg? Vad snackar du om? Din bror. Det räcker nu. Jag kan inte springa runt och spela till någon annan hela tiden. Det går inte. Ja, men det. Vi har dem snart. Fattar du vilken risk jag tar? Min brorsa stannar utanför det här. Förstår du det? Tänk på familjen.